har start om 5 minuter. 5 minuter till. Ett, två, kör! Starten har gått i kvällens sista lopp. Snabbast ut två Stig One som tar hand om täten med tre Boys som Village på utsidan. Det bakom ett Västerbo Home Run, fyra Chamille. Galoppinledningen det hade vi för nummer 6 Journey. De har tappat mycket mark samtidigt som tre Boys on Village tar över täten ur första svängen. Följt av nummer 2 Stig One som tredje nummer 1 Västerbo Home Run. Fram i andra spår, 4 Chamille. Följde bakom av nummer 5 Victor på knäcken. Och är nu attackerande 8 Triumph Don Wern. Som kommer snabbt via tredje spår, 500 meters passering. Kilometertiden den är 1.17. Tredje ytter för 5 Victor på knäcke nu när 8 Triumph Don Wern tagit positionen som etta i andra spår. Längre ner finns i andra spår 10 Kebuko. Avslutar det gör nummer 9 Aramis Amok. Invändigt även nummer 7 Exquisite Sisu. Tre Boys on Village där framme i täten uppvaktas av 8 Triumph Don Wern. Bakom de här nummer 4 Chamille i andra spår. Invändigt nummer 2 Stig One, tredje ytter för 5 Victor på knäcken. 1000 meters passering, vi kommer till varvet på 1.18. Längre ner finns nummer 10 Kebuko. Det är bakom nummer 5 Victor på knäcken. Invändigt är ett Västerbo Home Run, 7 Exquisite Sisu. Sist i fältet, 9 Aramis Amok. Strax ut på den sista bort till långsidan med tre Boys on Village där framme i täten. Leder med nummer 8 Triumph Don Wern där på utsidan. Ryggledaren för nummer 2 Stig One, 2 i andra spår, 4 Chamille, 3 på inne nummer 1 Västerbo Home Run. Där bakom har vi nummer 5 Victor på knäcken. Möjligtvis på gång där bakom också nu nummer 9 Aramis Amok. Som har en bit fram till nummer 3, Boys on Village. Nu med 4, Chamille på utsidan. Bakom tätduon följer nummer 2, Stig One på gång. Längre ner nummer 9, Aramis Amok. Invändigt finns ett Västerbo Home Run. Som har fritt fram där bakom även nummer 7, Exquisite Sisu. Kommer här i utgången av svängen. 3, Boys on Village där framme i täten. Ska det räcka hela vägen? 3, Boys on Village. 4, Chamille på utsidan. Mitt i banan kommer nummer 7, Exquisite Sisu. Som spurtar bra. 3, Boys on Village. Här kommer 7, Exquisite Sisu som har fått fritt fram. Och är på väg att avsluta kvällen tillsammans med Linda Artursson. 7, Exquisite Sisu. On Village och 3 nummer 4 Chamille. Ordningsföljden 7, 3 och 4. Exquisite Sisu är uppförd av Sisyfors-gruppen Holding AB. Det är Ulf, Tina och Linn Hellström och Britt Ollans som äger. Linn Hellström tränar och Linda Artursson körde till segern. Segertiden 16 och 4. Hederspris till segrande hästsägare. För din del, eller tänkte du? Nej, jag menar det. Jag menar det.
Linda Artursson är det som vinner. Och när du kommer in i vinnarkirken här, Linda, så kan vi väl kolla på våra intern-tv. Så ser det, ja, jag säger väl det då, halvdystert ut varvet kvar på, med tanke på positionen. Eller hur kände du? Ja, jag kände att fasen, nu valde jag fel väg. Jag ska ha suttit kvar i rygg på, tagit rygg på Billy. Men 500 kvar, då säger jag att Peter Larsson börjar stanna. Och då valde jag att gå, fortsätta invändigt. Gjorde du rätt i du? Ja, den här gången gjorde jag det. Vad kände du under loppets gång under slutrundan här? Nej, han var riktigt pigg och fin och var på alerten så fort jag var på med pisken och sådär. Och försökte hålla han skärpt. Och, så att han, ja, där backade jag också lite. Var du sugen där ute i andra spåret? Ja, där var jag lite sugen att gå ut. Men då såg jag i samma veva att han stannade. Så att, nej, han gjorde ett riktigt bra sista 500. Och det är roligt att... att han gick så bra när han har varit dålig ett tag nu då, så att han fick visa att formen är på gång. Vilket upplopp du? Ja, han gick ruskigt fort. Lite grattis Linda. Tack. Linn, grattis. Tack. Linda sa det var skönt att det gick bra för han idag. Ja, det var skönt. Vad berätta lite grann om hästen? Nej, men han gick jättefint i första loppet han gjorde och sen... Alltså man vill aldrig vara besviken på en häst, men vi hade hoppat så mycket. Och så känns det som att det inte har blivit som vi har hoppats. Och sen har han egentligen inte varit jättedålig, men man har ändå förväntat sig mer. Och idag, jag märker på dig Lina att det betyder mycket. Vad kände du idag? Nej, men jag var ute och körde han i morse och han kändes så pigg och fin. Och han kändes jättefin i värmningen och... Ja, man vill bara att det ska gå bra. Och det gjorde du nu. Stort grattis. Tack. Härligt. Vilken härlig avslutning på kvällen tycker jag. Seger för Exquisite Sisu. Grattis Linn och gänget. Och Linda som segerdefilerar.